Hur känns det nu efter så många matcher i Allsvenskan och i landslaget? Jo, det känns bra med det här avslutet vi fick. Vinna cupsemin och få avsluta med en seger, så det känns bra. Och hyllningarna här? Ja, det är skithäftigt. Det är så jävla kul att det kom så mycket folk. Och ja, att nästan alla har sagt här för min skull idag, så det är häftigt. Vad är det främsta som du har gjort under din fotbollskarriär nu? Ja, det är svårt att säga. Jag har många minnen. Det är SM-guld här och medaljer med landslag och så vidare. Så det är många minnen som jag tar med mig. Vad kunde du avsluta din karriär på bättre sätt? Jag tror inte det. Jag tog ett rätt beslut efter Champions League-sortin och fick spela ett VM och gjorde det bra. Så jag är nöjd med det här avslutet. Vad vill du säga till alla dina lagkamrater, till hela publiken här i Malmö? Nej, bara ett stort tack att jag får varit med så länge som jag har varit. Och det är ett skithärligt lag och det är de jag kommer sakna allra mest. Få träna med dem varje dag och hänga till omklädningsrummet och det. Jag kommer sakna otroligt mycket. Vad ser du fram emot mest nu? Att inte behöva komma till träningen varje dag. Jag kommer ju träffa laget ändå, så jag får nog den delen. Men slippa träna varje dag, det är nog det som skulle skönast. Tack så mycket. Tack.